fan vad roligt. Kan ni inte fråga mig det här varje dag? Är du nervös? Åh oh, herregud. Åh oh, shit. Ni är för ung. Gud, det här är rätt tv-kanal för mig, jag känner det. Hej, kändis-tv! Tja! Jag är Charlie. Jag är Cameron. Och ni kollar på kändis-tv! 1, 2, 3. Nu köper jag upp mig. Om jag är med. Vänta, 1, 2, 3. Farbarn! Throw that up, girl. Yes. Jag fattar ingenting. Jag bara bunny bunny. Är du nervös? Ja. Na na da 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 na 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 na. Herregud alltså. Na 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 na. Na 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 na. Great teamwork. Hey, I'm just playing around, messing around with the sound. Hey, is that why you call it money for nothing, money for nothing? Oh! Na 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 na. Na na. What? What are you doing, girl? Jag har ingen fucking aning om vad det här är. Det är gitarr alltså. You can dance. Nej! You oh my god, can dance. Having the time of your life. Ooh, see that girl. Watch that scene. Digging the dancing queen. Jag får fortfarande få ung på den. Da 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 da. You're my secret passion. You're my love. You're the one. You're the one. You're my mama, mama, mama. Mama, na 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 na. Number one. Aha. Elena Paparizzo. Du kanske inte var född när det här var. Kör, kör. Så här är texten. Right here, right now, my heart. Okej, inget som jag lyssnat på. Da, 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 da. Frans, Justin Bieber, alla som jag inte lyssnar på. Ne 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 da da. I'll always love you, I know. Baby, don't go. Come close to Caracalamia. Gud, det här är rätt tv-kanal för mig, jag känner det. Jättebra alltså. Jag måste fan kunna det här eller? Pinsamt. Kan jag få ni? Nästa kan du, nästa kan du. Det vet jag. We're in this together. Hear our hearts beat together. Köp varm i korv. Mycket ketchup. Mycket senap. Åh! Jag blev full på min Coca-Cola.